Och de har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V5-ans fjärde avdelning invändigt. Nummer 1 Dollar Access utifrån nummer 6 Coldplay Pellini. 6 Coldplay Pellini försöker att ta ledningen. Gör också så när vi strax har dem in i den första kurvan i rygg på ledaren. 1 Dollar Access. Framåt först i andra spår. Nummer 3 Ossi Ride Griff. Som är på väg framåt för att ta över längre ut 5 Hahnemann och favoriten 7 Rocky PH. Då tar 3 Ossi Ride Griff över ur svängen. Här kommer 5 Hahnemann. Här kommer 7 Rocky PO. Tuff körning nu upp mot 500 meter som går på 11,7. Nummer 5 Hahnemann har nu tagit över ledningen. 7 Rocky PO fortsätter för att ta kommandot. Gör så med 1500 meter kvar till mål. Ny ledare 7 Rocky PO. Följd av 5 Hahnemann. 3 Ossi Ride Griff. Som fjärde följer nummer 6 Coldplay Pellini. Sedan som femte 1 Dollar Access ut först i andra spår en bit ner i kön. Nummer 9 Rico Follo har bakom sig andra utvändigt 2 Raptor Lavec. I ledningen 7 Rocky PO är på väg upp mot 1000 meter varvar på kilometertiden 13,6. Längre ner i fältet har vi tredje utvändigt för 8 Huge Star. Fjärde utvändigt 12 United Face. Längre ner invändigt näst sist 10 Opera och Toy. Allra sist på innen 11 Horizonte Trio. 900 meter kvar till mål för ledande 7 Rocky PO som skuggas av 5 Hahnemann. Först i andra spår 9 Rico Follo. Andra utvändigt nu för 6 Coldplay Pellini. Tredje på innerspår nummer 3 Ossi Ride Griff. Tredje utvändigt nummer 2 Raptor Lavec, ledande 7 Rocky PO. 1500 meter kommer han till på 14,7. Nummer 7 Rocky PO leder 9 Rico Follo går i närkamp i andra spår. Lucka till de övriga nu. 2 hästar har ryckt ifrån de övriga via tredje spår. Försöker 8 Huge Star. Men det är 2 hästar där framme med 350 meter drygt kvar. I ledningen 7 Rocky PO på utsidan 9 Rico Follo. Det ser ut som det står mellan dessa båda när klockan ringer för upplopp i V5-ans fjärde avdelning. Först in 7 Rocky PO på utsidan 9 Rico Follo. Rocky PO leder Rico Follo. Går i närkamp i andra spår. De är sida vid sida grepp nu för 9 Rico Follo. Som har mindre än 100 meter kvar. Här kommer snabbt 8 Huge Star längre ut. Rico Follo eller Huge Star. Rico Follo. Resultat är lopp 7, triolopp V54 och V42. Här segrade nummer 9 Rico Follo och Åke Svanstedt. 2 blev 8 Huge Star, Flemming Jensen, 3 blev 7 Rocky PH, Knud Mönster, ordningsföljd 9-8-7. Segrande Rico Follo är uppfödd av Ivar Kvernröd i Danmark, ägd av AB Torp och Småhus i Västergötland, tränad och körd av Åke Svanstedt. Välsa kretsen kring Rico Follo och välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
Åke Svanstedt vinner med Rico Follo. Gratulerar. Tack. Var du rädd att Fleming skulle komma kapp där? Ja, han kommer lite hastigt så han blir lite bakredd. När kände du att du hade grepp på knudmönster? Ja, rätt så tidigt och min häst kändes stark. Kändes den stark hela vägen? Berätta om loppet. Ja, det kändes bra. Jag gick ut tidigt i döden. Så, ja, det kändes bra hela vägen. Är du överraskad över hästens utveckling? För den har ju tagit många segrar på slutet. Ja, han har ju gått bra hela året. Det har han. Nu när du flyttar, vad är det du kommer sakna mest med svenskt trav? Med svenskt trav? Ja, det är, vet jag, det är väl svenskt trav då, i så fall. Det är väl, det är bra travsport här. Det är helheten. Ja. Du köpte en väldigt massa hästar på auktion. Hur känns det? Ja, det är kul att det finns kunder som vill satsa på mig då. Det, jag trodde inte det skulle bli så många hästar, men det är jag glad för då. Vad säger de i USA då? För du måste väl ha träffat några kollegor eller chef, travbanechefer eller några som såna här? Nej, inte så mycket. Det är väl bara om man har koll på här hemifrån då. Så jag vet inte så mycket. Är du spänd? Ja, förväntansfull. Lycka till. Tack. Och vi har en ägare. Gratulerar. Tack så mycket. En bra ägare sån här hästen. Är de som var nu tre lopp samma dag till och med? Ja, det var en trevlig afton där. Så att, men det händer inte så ofta sådana saker. Men hästen är bra. Hur upplevde du det här loppet? Jag tyckte hästen gjorde ett riktigt bra lopp här. Det var en bra körning från början där, så att det gynnar väl oss lite grann. Men sen fick han göra loppet, utvändigt sen, så gjorde han ju väldigt bra. Var ska den här nu då? Vi har inte riktigt bestämt oss än, men vi är flera delägare på honom och de är uppe i Norrland. Så det är möjligt att han hamnar där uppe hos någon. Grattis! Tack så mycket! Vi säger grattis till Rico Follo, Åke Svanstedt, AB Torp och Småhus i Västergötland. Segrifiering lopp 7, triolopp V5-4, V4-2. Nummer 9, Rico Follo, tränad och körd av Åke Svanstedt. Spelsiffra lopp 7, här segrade